Churchill, flygsfors 1964, jag har 300, för jag har 350. 350 kom där, 400. Det har nog blivit ett ökat intresse. Ja. Många yngre människor som går på auktioner. Ja, och även på loppisar. Så det blir lite mer konkurrens nu? Ja, det blir det. Ja. En väldigt större blandning på människor. Så det är liksom inte bara samlarna utan sådana som du och jag som kanske vill göra våra hem fina och möblera dem helt enkelt. Vad tycker du om att gå på auktion då? Det är spännande. Det går väldigt fort. Det är kul men man kan bli, alltså ryckas med ibland på gott och ont. Under lördagen kom det runt 200 personer, vilket är över det normala. Det som lockade många till just denna aktion var en stor flygsforsglassamling från 1950- och 60-talet. Där det var unikt att runt 600 föremål fanns samlade till försäljning. Jag vill ju se den här samlingen av flygfors. Så att det är en gigantisk samling. Så att det är inte ofta man får se så här mycket. Varför är flygfors intressant? De har fina färger. Vackra. Vad är det som är kul med aktion då? Ja, det är ju gamla grejer och fina grejer som man kan hitta. Folks beteende när man är på auktion, alla gamla saker och ja, vi har rätt mycket hemma. Katarina Levalsk var ute efter glasföremål som hon också ropade in. Och det har blivit ett och annat fynd genom åren. Alltså definitionen på fynd är en pris som man absolut inte behöver till ett pris man inte kan motstå.